Så där då, Leif. Sprida glädje och tjäna pengar på en och samma gång. Det är så man jobbar, Bill. Ja, Leffe. Ja, precis. Ja. Ja då, det går då. Klockan 17. Ja, ja, vi säger så. Ha det, hej. Men var? Ja, det var arbetsförmedlingen nere i Sörbäcken. Jaha, vad fan vill de? Ska de dra in avkassan igen eller vad? Nej, Billy. De vill att vi skulle komma och lussa för dem. Kom så sticker vi. Hej, David. Leif. Men vad är resten av gänget? Billy! Kom upp. Vad fan är det här för något? Ja, du får inte med för 150 kronor. Ah, ja, skitsamma. Kom då. Kör du, Bill. Och i vårt mörka hus stiger med tända ljus Sankta Lucia. Sankta Lucia. Ja, kul att vi fick komma hit. Då tänkte vi ha en liten skrattstund här, så ni får ett gott skratt på Lucia. Så tänkte jag dra några av mina bästa vitser. Så, vilket djur ser bäst? Zebran. Ja, nu ska du inte säga svaret, utan säg nej bara. Vi provar en till då. Vilket djur går sämst? Ingen? Gorillan. Ja, alltså gorilla. Som en gorilla, ja. Vilket djur har de tjockaste vaderna? Mullvaden. Vänta, kan ni den här då? Vilken är Norges sämsta skidåkare? Inga glid. Ja, okej, okay, stopp, nu är skämtstunden över. Så går vi in på musik istället. Så tänkte jag framföra en liten julsång för er. Staffan var en stalledräng. Tack om du så gärna. Han vattnar sina fålar fem. Bill. Att för den ljusa stjärna. Ingen dager synes sen, stjärnorna på himmelen det blänka. Vänta här en sekund. Ja, jag kan ju köra en lite lugnare låt om ni vill. Räven överraskar risen, nu är det ris, nu. Bild. Lägg av, den är ostämd. Nej, men sluta låta dem spela mer, det var jättebra. Ja, det var jättebra. Ja, men nu är showen slut, man får inte med för 150 kronor. Kom nu, Bill. Vänta. Fan, kan inte du köra den här låta till? Ja, jag vet inte om... Men vänta. Du får 200 spänn. Ja, men då så. Hörru, snälla, kan inte du vänta? Du kan få 50 kronor. Tack. Mm.